Lektion 1. Matupplevelse. Hej. Har du ätit på denna hotellrestaurang tidigare? Nej, det är första gången jag är här. Har de bra recensioner? Ja, jag har hört bra saker om deras meny och service. Det är uppmuntrande. Jag är sugen på att prova något nytt. Jag tror att du kommer att älska deras specialiteter. Smakerna ska vara fantastiska. Låter perfekt. Jag är alltid redo för ett kulinariskt äventyr. Låt oss kolla menyn och se vad som fångar vårt öga. Ja, jag kan inte vänta med att se vilka läckra alternativ de erbjuder. Jag ser fram emot att njuta av en fantastisk måltid tillsammans. Lektion 2. Ta steg. Ta det ett steg i taget. Du kommer dit. Jag är dock rädd att jag inte kommer att kunna hänga med i allt. Det är helt naturligt att känna sig överväldigad, men att bryta ner det hjälper. Det är vettigt. Att fokusera på en uppgift i taget kan lätta på trycket. Exakt. Framsteg görs lite i taget, och det är helt okej. Ja, jag måste bara påminna mig själv om att ha tålamod med processen. Du gör det jättebra. Kom ihåg att det är en resa, inte ett lopp. Tack. Jag uppskattar din uppmuntran. Det hjälper verkligen. Låt oss fortsätta stötta varandra genom denna resa. Lektion 3. Uppcykling-idéer. Det finns så många saker att uppgradera och återanvända. Det är jättebra. Jag kan inte vänta med att se vilka kreativa idéer vi kan komma på tillsammans. Ja, det är otroligt hur gamla föremål kan få nytt liv med lite fantasi. Jag älskar konceptet att förvandla något oönskat till något vackert. Absolut. Det är inte bara miljövänligt utan också ett roligt projekt. Ja, det är ett hållbart sätt att njuta av moden och samtidigt minska slöseriet. Låt oss brainstorma några projekt vi kan ta itu med i helgen. Det låter som en rolig idé. Det kan leda till några fascinerande berättelser. Jag är spänd på att se vad vi kan skapa tillsammans. Lektion 4. Boka i förväg. Det rekommenderas att boka minst 24 timmar i förväg för att säkra din plats. Det är ett bra tips. Jag uppskattar alltid att veta när jag ska planera framåt. Ja, det hjälper till att undvika stress i sista minuten och säkerställa att vi inte missar något. Jag håller med. Att planera framåt kan verkligen förbättra vår reseupplevelse. Dessutom ger oss ofta bättre alternativ och priser. Exakt. Jag gillar att veta att allt är klart innan vi går. Låt oss göra en checklista för att säkerställa att vi inte glömmer några bokningar. Bra idé. Det hjälper oss att hålla oss organiserade och förberedda. Jag ser fram emot vår kommande resa. Lektion 5. Canadian Sports League. Visste du att fotbolls- och lacrosseligorna i Kanada vinner popularitet? Ja, det är fascinerande. Professionella sporter och ligor i hela landet växer. Absolut. Det uppskattas att intresset för dessa sporter är på ett rekordhögt nivå. Jag älskar hur sport kan föra samman samhällen och skapa en känsla av stolthet. Ja,
Och med uppkomsten av ungdomsprogram blir fler barn engagerade. Det är fantastiskt att se. Det uppmuntrar lagarbete och disciplin från ung ålder. Jag hoppas att denna trend fortsätter, eftersom det inte bara gynnar spelarna utan även fansen. Definitivt. Låt oss hålla ett öga på hur dessa ligor utvecklas under de kommande åren. Jag är spänd på att se vart kanadensisk sport tar vägen härnäst. Lektion 6. Resaspirationer. Hej! Har du någonsin funderat på att resa till ett nytt land? Ja, jag har funderat på det ett tag nu. Det finns så mycket att utforska. Absolut. Varje land erbjuder unika kulturer och upplevelser. Jag håller med. Det är spännande att tänka på att kliva in i en helt annan miljö. Har du en specifik destination i åtanke för dina resor? Jag lutar mot någonstans med rik historia och vackra landskap. Det låter perfekt. Att utforska historiska platser kan vara så berikande. Ja, och jag skulle älska att prova lokala rätter medan jag är där. Mat är en så stor del av att uppleva en ny kultur. Lektion 7. Fånga en boll. Om du vill fånga en måste du verkligen använda din hand ordentligt. Det låter enkelt, men hur vet jag om det är rätt teknik? Övning ger färdighet. Att se hur andra gör det kan också hjälpa. Jag förstår. Jag antar att det är ett bra sätt att lära sig att se det i praktiken. Exakt. Dessutom handlar det om att vara självsäker och fokuserad när du försöker. Jag ska definitivt ge det ett försök. Det låter som en rolig utmaning. Ja, och när du väl har fått kläm på det kommer du att känna dig så duktig. Jag kan inte vänta med att träna och förbättra mina färdigheter. Låt oss göra det till en rolig aktivitet tillsammans. Lektion 8. Ta itu med orättvisor. Med tiden insåg folk att lagarna hade varit orättvisa i vissa frågor. Ja, det är intressant hur den allmänna opinionen kan förändras och driva förändring. Absolut. Folket i Kanada och USA började driva på för reformer. Det är inspirerande att se samhällen gå samman för att förespråka rättvisa. Ja, samlade röster kan leda till betydande förändringar i lagstiftningen. Jag tror att det är viktigt för medborgare att delta i sådana rörelser. Definitivt. Att förstå våra rättigheter är avgörande för att kunna fatta välgrundade beslut. Låt oss fortsätta diskutera dessa viktiga ämnen och öka medvetenheten. Jag är allt för det. Tillsammans kan vi bidra till positiv förändring. Lektion 9. Tillbehör. Stor. Jag behöver lite nya tillbehör. Vad sägs om att vi börjar på köpcentret? Det låter som en perfekt plan. Jag älskar att utforska olika stilar. Ja, accessoarer kan verkligen lyfta en outfit och visa upp personlighet. Absolut. Jag letar efter något unikt som sticker ut. Låt oss också kolla in några lokala butiker. De har ofta gömda pärlor. Bra idé. Jag tycker om att hitta unika stycken som berättar en historia.
Jag är spänd på att se vad vi upptäcker tillsammans. Jag också. Shopping är alltid roligare med gott sällskap. Låt oss göra en dag av det och njuta jakten på de perfekta tillbehören. Lektion 10. Stödja laget. Jag stöttar laget från min hemstad. Det får mig att känna mig kopplad till mina rötter. Det är jättebra. Stadion måste vara en spännande plats att se en match på. Absolut. Energin från publiken är elektrisk under matcher. Jag älskar hur sport kan föra människor samman, oavsett skillnader. Ja, det är fantastiskt att se fans förenas för en gemensam passion. Jag skulle gärna gå på en match med dig någon gång. Det skulle vara häftigt. Vi planerar att åka när säsongen börjar. Jag ser fram emot att uppleva den spänningen i första hand. Tillsammans kommer vi att heja på vårt team och skapa bestående minnen. Lektion 11. Navigera i livet. För att släppa igenom killen måste du vara artig och tålmodig. Jag förstår. Ibland är det svårt att navigera i trånga utrymmen. Ja, speciellt när folk har bråttom. Det kan bli kaotiskt. Absolut. Jag försöker vara medveten om min omgivning för att undvika missöden. Det är en bra strategi. Det hjälper till att upprätthålla ett jämnt flöde i livliga områden. Jag tror att hänsyn gör stor skillnad i de situationerna. Ja, det handlar om att respektera varandra och skapa en trevlig miljö. Jag håller helt med. Låt oss fortsätta att öva på de goda vanorna. Tillsammans kan vi göra varje situation mer hanterbar. Lektion 12. Sorg och stöd. När vi förlorar någon som är kär för oss, är det naturligt att känna sig förkrossad. Ja, sorg kan visa sig på så många olika sätt för var och en av oss. Exakt. Ibland hjälper det att prata om våra känslor med andra. Jag håller med. Att dela våra känslor kan lätta på bördan vi bär. Det är viktigt att stötta varandra i dessa tuffa tider. Ja, att ha ett starkt stödsystem är avgörande i läkningsprocessen. Jag tror att minnas de goda stunderna också kan ge tröst. Absolut. Att fira deras liv hjälper till att hålla minnet vid liv. Låt oss alltid finnas där för varandra genom livets utmaningar. Lektion 13. En dag vid vattnet. Vid vattenkanten gick hon rakt in och lade sig flytande. Det låter uppfriskande. Jag älskar känslan av att vara i vattnet. Jag satt in tårna och kände kylan. Det var uppiggande. Jag kan tänka mig. Det är något så befriande med att vara i naturen. Ja, det är ett perfekt sätt att koppla av och varva ner från daglig stress. Jag håller med. Låt oss planera en dag vid vattnet snart. Absolut. Jag kan inte vänta med att njuta av solen och vågorna. Det kommer att vara ett bra sätt att få kontakt med naturen och varandra. Jag blir glad bara jag tänker på det. Lektion 14. Omhuldade vänner. Jag säger vilka gyllene vänner jag har bland er. Mina gyllene vänner genom åren.
Det är vackert. Sådana vänskaper är verkligen värdefulla. Ja, de har stöttat mig i vått och torrt, och jag uppskattar dem djupt. Det är otroligt hur sanna vänner kan påverka våra liv så positivt. Absolut. Jag känner mig lyckligt lottad som har ett så starkt stödnätverk. Jag tror att de kopplingarna är det som gör livet rikare och mer meningsfullt. Låt oss alltid uppskatta och vårda våra vänskaper. Ja, jag är tacksam för de underbara människorna i mitt liv. Tillsammans kan vi skapa ännu vackrare minnen med våra vänner. Lektion 15. Öka självförtroendet. Oroa dig inte, du har det här. Var bara dig själv och visa dina färdigheter. Tack. Jag uppskattar din uppmuntran. Det hjälper verkligen att lugna mina nerver. Det är viktigt att komma ihåg att alla hejar på dig och att du har talangen att lysa. Jag hoppas det. Ibland tvivlar jag på mig själv, men jag vet att jag kan göra det om jag fokuserar. Exakt. Lita på dina förmågor och låt dem lysa igenom. Jag ska definitivt försöka ha det i åtanke under min presentation. Kom bara ihåg, att vara autentisk är det som gör att du sticker ut. Du har rätt. Jag kommer att omfamna min unika stil och inställning. Jag kan inte vänta med att se dig i aktion. Du kommer att göra det jättebra. Lektion 16. Jaga bort tristess. Jag märkte att mitt husdjur bara sitter bredvid skålen hela dagen. Han ser uttråkad ut och jag kan inte låta bli att tycka synd om honom. Det är så sant. Djur behöver stimulans och engagemang precis som vi gör. Det är viktigt att underhålla dem. Jag tittar in i skålen och tittar på honom. Hans mun öppnar sig något, som om man förväntar sig att något spännande ska hända. Det är fascinerande hur de kommunicerar sina känslor. De kan uttrycka tristess på så subtila sätt. Nästan få dig att känna dig skyldig för att du inte leker med dem. Ja. Jag har funderat på hur jag kan skapa mer variation i hans dag. Kanske några nya leksaker eller aktiviteter för att hålla honom engagerad. Det låter som en bra idé. Du kan också överväga interaktiva spel eller pussel som stimulerar hans sinne och uppmuntrar honom att spela. Absolut. Jag vill se till att han känner sig glad och tillfredsställd, eftersom ett uttråkat husdjur kan leda till oönskade beteenden. Ja, att hålla dem mentalt och fysiskt aktiva är nyckeln till deras lycka och välbefinnande. Jag kommer att prioritera att spendera mer tid med honom. Trots allt berikar våra husdjur våra liv, och de förtjänar vår uppmärksamhet. Lektion 17. Reseförberedelser. Med den kommande resan kan det vara överväldigande att få allt organiserat. Har du checkat in online för vårt flyg? Ja, jag slutförde det igår. Och jag tyckte att det var väldigt bekvämt att hantera allt från bekvämligheten av mitt hem. Det är jättebra. Hur är det med vårt boende? Har du lyckats boka hotellet än? Jag tittar fortfarande på några alternativ. Jag vill säkerställa att vi hittar en plats som uppfyller alla våra behov och som ligger inom budget. Det är vettigt. Det är viktigt att ha ett bekvämt utrymme att komma tillbaka till efter en lång dag med sightseeing. Exakt. Jag tar också hänsyn till platsen, eftersom att vara nära attraktionerna kommer att spara oss tid och energi under vår resa. Absolut. Att ha ett centralt läge kan verkligen förbättra den totala upplevelsen, vilket gör att vi kan njuta av fler aktiviteter.
Och jag letar efter platser med bra recensioner, eftersom jag vill se till att vi är i en säker och vänlig miljö. Det är ett smart tillvägagångssätt. Låt oss hålla varandra uppdaterade när vi slutför planerna. Det ska bli så spännande att ge sig ut på den här resan tillsammans. Lektion 18. Shoppingupplevelser. Ja, jag gjorde faktiskt det förra helgen. Det var som att shoppa på en lokal marknad fylld med färskvaror och unika föremål. Det låter härligt. Det är något speciellt med att bläddra i stånd och upptäcka gömda pärlor som du inte kan hitta i vanliga butiker. Exakt. Jag älskade att interagera med leverantörerna och lära mig om deras produkter. Det gjorde att upplevelsen kändes mycket mer personlig. Ja, lokala marknader har ofta en livlig atmosfär som du bara inte kan replikera i en stormarknad. Allt handlar om gemenskapsanda. Jag håller med. Dessutom tycker jag om att stödja lokala bönder och hantverkare. Det känns bra att veta att mina inköp hjälper dem att blomstra. Absolut. Och kvaliteten på produkterna är oftast mycket bättre, speciellt när det kommer till färsk frukt och grönsaker. Ja, inget slår smaken av nyplockade råvaror. Det är så mycket mer smakrikt än vad du hittar i större livsmedelskedjor. Jag tycker att vi borde planera ett besök på en lokal marknad tillsammans. Det skulle vara roligt att utforska och prova olika livsmedel. Det är en bra idé. Jag är säker på att vi kommer att stöta på några fantastiska fynd och njuta av den livliga atmosfären. Lektion 19. Expansionsplaner. Sant. Vet du när de planerar att starta expansionen? Jag har hört en del spännande saker om det. De siktar på att börja under nästa räkenskapsår, vilket verkar ambitiöst men nödvändigt för tillväxt och utveckling. Det är fantastiska nyheter. Det är viktigt för företag att anpassa sig och expandera för att möta sina kunders krav. Absolut. Denna expansion kan öppna upp nya möjligheter och göra det möjligt för dem att nå en bredare publik. Ja, och det är en chans för dem att förnya och förbättra sina erbjudanden, vilket i slutändan kan gynna alla inblandade. Exakt. Jag tror att det är viktigt för företag att investera i sin framtid och se till att de förblir konkurrenskraftiga på marknaden. Jag håller med. Med rätt strategier och planering kan de navigera i utmaningarna som följer med expansion. Och det ska bli intressant att se hur de implementerar dessa förändringar och vilken inverkan de kommer att ha på samhället. Jag ser fram emot att följa deras framsteg. Det ska bli spännande att se förändringen. Lektion 20. Valutaväxling. Du vet, det är vanligtvis billigare att växla pengar på destinationen istället för att göra det i förväg. Har du tänkt på det? Ja, jag har läst att undersöka priserna i förväg kan hjälpa oss att hitta de bästa alternativen när vi anländer. Exakt. Många platser erbjuder konkurrenskraftiga växelkurser, vilket kan spara oss pengar under våra resor. Och det är också klokt att vara försiktig med vad vi växlar våra pengar. Vissa platser kan ta ut dolda avgifter. Absolut. Det är alltid en bra idé att jämföra priser och ställa frågor för att undvika överraskningar. Ja, och användning av lokala uttagsautomater kan ibland erbjuda bättre priser, förutsatt att vi är medvetna om eventuella transaktionsavgifter. Det är sant. Vi bör se till att informera vår bank om våra resplaner för att undvika problem med våra kort. Definitivt. Att hålla sig informerad och förberedd kan hjälpa oss att få ut det mesta av vår resebudget.
Jag är glad att vi diskuterar detta nu. Det kommer att göra vår resa smidigare och roligare när vi sköter vår ekonomi på ett klokt sätt. Lektion 21. Boendedetaljer. Jag ska samla detaljerna och dela dem med dig inom kort. Jag vill se till att vi har allt klart för vår resa. Perfekt. När vi fått boendet bekräftat kan vi börja planera alla roliga aktiviteter vi vill göra. Ja, det är viktigt att ha en bekväm bas när vi utforskar. Och jag vill se till att den uppfyller alla våra krav. Absolut. Jag ser fram emot att se vilka alternativ du hittar, särskilt om de har bra bekvämligheter och ett centralt läge. Jag kommer att prioritera dessa faktorer. Det är viktigt att ha en bekväm plats som gör att vi kan få ut det mesta av vår tid. Exakt. När vi väl har bestämt boendet kan vi fokusera på vår resplan och de platser vi vill besöka. Jag är glad över att skapa en äventyrsplan som inkluderar aktiviteter som passar våra båda intressen. Ja, låt oss se till att integrera en blandning av avkoppling och utforskning så att vi kan njuta av varje ögonblick. Jag håller med. Vår resa kommer att bli fantastisk och jag kan inte vänta med att slutföra detaljerna och ge mig ut på vägen tillsammans. Lektion 22. Home Office Happiness. Det är avgörande för ditt välbefinnande att skapa en positiv arbetsmiljö, särskilt när du arbetar hemifrån. Absolut. Jag tror att ett lyckligt hemmakontor kan leda till ökad produktivitet och övergripande arbetstillfredsställelse. Ja, när utrymmet är organiserat och bekvämt kan det förbättra fokus och kreativitet avsevärt. Och att lägga till personlig touch, som växter eller konstverk, kan få miljön att kännas mer inbjudande och upplyftande. Exakt. Allt handlar om att skapa ett utrymme som inspirerar dig och får dig att se fram emot att börja din arbetsdag. Absolut. Jag tror att naturligt ljus och korrekt ergonomi spelar en stor roll för att upprätthålla en hälsosam arbetsyta. Det är sant. En väl upplyst och bekväm stol kan göra en värld av skillnad när du tillbringar timmar vid ett skrivbord. Och att ta pauser för att gå bort från skärmen är också viktigt för mental klarhet och välbefinnande. Jag kunde inte hålla med mer. Att inkludera små pauser kan ladda ditt sinne och hålla dig motiverad hela dagen. Lektion 23. Biblioteksnavigering. De finns i ett bibliotek. Och när jag först gick till biblioteket var jag förvirrad över hur man hittar böcker i ett så stort utrymme. Jag kan relatera till det. Det kan vara överväldigande till en början, men när du väl får kläm på det är det en skattkammare av kunskap. Exakt. Jag minns att jag vandrade genom gångarna, försökte dechiffrera klassificeringssystemet och komma på var jag skulle börja. Ja, och den stora mängden böcker kan vara skrämmande. Men det är också spännande att tänka på alla berättelser och information som väntar på att bli upptäckt. När jag väl lärde mig om Devis decimalsystem började allt bli vettigt. Och jag kände mig mycket mer självsäker när jag navigerade på hyllorna. Det är en bra poäng. Att förstå hur biblioteket organiserar sitt material öppnar upp för en helt ny värld av utforskande. Jag tror att det är viktigt för biblioteken att erbjuda orienteringssessioner för att hjälpa nykomlingar att känna sig mer bekväma och informerade. Absolut. Dessa sessioner kan också lyfta fram de olika resurserna som är tillgängliga utöver bara böcker, som digitalt innehåll och samhällsprogram. Jag tror att en kärlek till bibliotek kan uppmuntra fler människor att utforska litteratur och livslångt lärande.
Lektion 24. Mål och ambitioner. Hej! Hur går allt med dina mål och ambitioner? Jag har varit nyfiken på att höra om dina framsteg på sistone. Det har varit en rejäl resa. Jag fokuserar för närvarande på några personliga projekt som jag brinner för, och det är verkligen spännande. Det låter underbart. Det är alltid inspirerande att se någon förfölja sina drömmar. Vilka specifika mål arbetar du mot? Jag försöker förbättra mina kunskaper inom grafisk design samtidigt som jag arbetar med ett sidoprojekt för att skapa mitt eget varumärke, vilket håller mig motiverad. Det är fantastiskt. Att ha en tydlig vision kan verkligen hjälpa dig att hålla fokus, och det låter som att du gör stora framsteg. Ja, och jag tycker att sätta mindre milstolpar på vägen gör att resan känns mer genomförbar och givande. Jag håller helt med. Att fira de små segrarna kan hålla humöret högt och ge din motivation att driva vidare. Exakt. Jag känner att varje steg framåt, hur litet det än är, för mig närmare mina ultimata ambitioner. Det är fantastiskt att se dig så beslutsam. Jag är säker på att ditt hårda arbete kommer att löna sig i det långa loppet. Lektion 25. Insikter om styrketräning. På tal om fitness, jag har funderat på att införliva vikter i min rutin om det behövs. Det verkar vara ett bra sätt att bygga styrka. Det är en gedigen plan. Styrketräning kan verkligen hjälpa till att förbättra muskeltonus och övergripande kondition. Hur länge varar varje träningspass för dig? Jag siktar vanligtvis på ungefär 1 timme per pass, med fokus på olika muskelgrupper varje dag för att möjliggöra återhämtning. Det låter balanserat. Det är viktigt att ha variation i dina träningspass. Det håller inte bara saker intressant utan hjälper också till att förhindra platåer. Exakt. Jag har också upptäckt att spårning av mina framsteg hjälper mig att hålla mig ansvarig och motiverad att pressa mig själv under varje session. Absolut. Att se förbättringar, oavsett om det är att lyfta tyngre vikter eller göra fler reps, kan vara otroligt tillfredsställande. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är som en påtaglig belöning för all ansträngning du har lagt ner, och den uppmuntrar dig att fortsätta. Ja, och jag tror att en träningskompis också kan förbättra den upplevelsen, göra det roligare och uppmuntrande. Det är en bra idé. Det är alltid trevligt att dela den resan med någon som har liknande mål och kan motivera dig under tuffa dagar. Lektion 26. Packning till stranden. När vi förbereder oss för vår resa måste vi packa våra baddräkter och solskyddsmedel för att säkerställa att vi är redo för lite kul i solen. Absolut. Det är viktigt att skydda vår hud medan vi njuter av stranden, och jag kan inte vänta med att dyka ner i havets vågor. Och glöm inte våra solglasögon och hattar också. De kommer definitivt att hjälpa till att hålla oss svala och skydda oss från solens strålar. Bra poäng. Att vara bekväm medan du njuter av stranden är nyckeln, och dessa tillbehör gör stor skillnad. Jag älskar tanken på att slappa på stranden med en god bok efter ett uppfriskande dopp. Det är det perfekta sättet att koppla av. Ja. Och vi kan också utforska lokala kaféer för att prova läckra skaldjur medan vi njuter av strandatmosfären. Det låter som en perfekt plan. Jag är redan exalterad över äventyren vi kommer att ha när vi anländer. Samma här. Låt oss se till att packa allt vi behöver så att vi kan njuta fullt ut av vår tid utan några bekymmer. Definitivt. Jag ser fram emot att njuta av solen och göra oförglömliga minnen tillsammans på denna resa. Lektion 27. Unik åtkomst.
Du kommer att ha en unik nyckel för att komma åt din box. Jag tror att det verkligen kommer att förbättra din upplevelse under din vistelse. Det låter intressant. Att ha en specifik nyckel ger en personlig touch som gör att den känns exklusiv och speciell. Exakt. Vi tillhandahåller den till dig vid incheckningen, så att du har allt du behöver för att bo bekvämt. Det uppskattar jag. Det är trevligt att veta att de tänker på de små detaljerna för att förbättra vår vistelse. Ja, dessa detaljer kan göra stor skillnad och förvandla en standardupplevelse till något minnesvärt. Jag håller med. Det är de små detaljerna som ofta lämnar de mest bestående intrycken på gästerna. Och att ha personlig åtkomst ger en känsla av säkerhet, vilket gör det lättare att förvara våra tillhörigheter utan att behöva oroa dig. Absolut. Jag kan inte vänta med att checka in och se vilka andra omtänksamma överraskningar de har i beredskap för oss. Jag är också exalterad. Låt oss få ut det mesta av denna unika upplevelse och njuta av varje ögonblick av vår vistelse. Lektion 28. Musiksmak. Jag har alltid gillat att sjunga jazz och blues. Det är något själfullt och fängslande med den musikstilen. Det är underbart. Jag älskar hur jazz och blues kan väcka så många känslor genom sina melodier och texter. Ja, det resonerar verkligen hos mig, även om jag inte lyssnar mycket på jazz och blues. Jag tenderar att dras mer till poprock. Poprock har sin egen charm. De optimistiska rytmerna och catchy krokarna kan vara så smittsamma och roliga att sjunga med. Exakt. Det är intressant hur olika genrer kan tilltala oss av olika anledningar, beroende på vårt humör och våra erfarenheter. Ja, och ibland tycker jag att blanda genrer kan skapa fantastisk musik som talar till en bredare publik. Jag håller helt med. Samarbeten mellan artister med olika bakgrunder leder ofta till innovativa ljud som är uppfriskande att höra. Absolut. Det är fascinerande hur musik utvecklas och innehåller element från olika genrer för att skapa något nytt och spännande. Jag skulle älska att utforska mer jazz och blues. Kanske kan vi ha en lyssnarstund och upptäcka några nya favoriter tillsammans. Lektion 29. Läcker nudelsoppa. Jag provade nyligen en smakrik nudelsoppa som låter läcker. Varje tugga var tröstande och fylld med smak. Det låter fantastiskt. Jag älskar hur nudelsoppor kan värma dig och tillfredsställa ditt begär på en gång. Det gör det verkligen. Hade du några speciella favoriter under uppväxten som påminner dig om hemlagad mat? Ja, det fanns denna fantastiska kyckling-nudelsoppa som min mormor brukade göra. Det var enkelt men så smakrikt och närande. Det är något speciellt med dessa familjerecept som väcker minnen och skapar en känsla av komfort. Absolut. De har ett nostalgiskt värde som gör maten ännu roligare och kopplar oss till våra rötter. Jag tycker att vi ska försöka göra en nudelsoppa tillsammans någon gång. Det skulle vara ett roligt sätt att knyta an och skapa nya minnen. Jag skulle älska det. Att laga mat tillsammans kan vara en så härlig upplevelse, särskilt när man delar historier och skrattar. Låt oss samla ihop några ingredienser och planera en dag för vårt nudelsoppa-äventyr. Jag kan inte vänta på att se hur det blir. Lektion 30. Sprid vänlighet. Det är så viktigt att sprida vänlighet i världen. Varje liten handling kan skapa en krusningseffekt som påverkar andra positivt. Exakt. När en person visar vänlighet, inspirerar det andra att göra detsamma, vilket skapar en kedjereaktion av välvilja.
Jag älskar den idén. Det är fantastiskt hur en enkel gest, som ett leende eller en komplimang, kan förgylla någons dag. Ja, och dessa ögonblick kan leda till starkare kopplingar mellan människor, främja en känsla av gemenskap och stöd. Jag tror att genom att vara snälla kan vi göra världen till en bättre plats, en liten åtgärd i taget. Absolut. Det är en påminnelse om att vi alla har makten att påverka dem omkring oss positivt. Och vänlighet behöver inte vara storslagen. Ibland är det de små sakerna som betyder mest. Ja. Låt oss göra det till en punkt att införliva vänlighet i vårt dagliga liv och uppmuntra andra att gå med oss. Jag är med. Tillsammans kan vi skapa en våg av positivitet som berör många liv.